det gärna på den? Nej, dela. Han har också socker. Ja, så ser jag. Skräckande kaka, kör vi. Ihop med en varm jordfruktsbott. Här var det en glass som toppade in med lite stekt rosmarin. Och en blomma på toppen. Den går att äta. Och det är så här. Ja, det är blomma på toppen. 150 spänn det med. Ja, godaste. Ja, du ställer på nätan.